Jag ska skriva en formel för y, totalvikten i ton när bilen är lastad med x kubikmeter grus. Och Då är det så att det här blir ett linjärt samband så att jag får skriva y är lika med kx plus m. Det här m-värdet kommer att beskriva hur mycket lastbilen väger tom och k talar om hur mycket en kubikmeter grus väger. Så jag tar och räknar ut k-värdet för den här Räta linjen och då är ju det y2 minus y1 x2 minus x1 eller förändringen i y-led delat med förändringen i x-led. Och så kan jag tänka mig att här då så eh, om jag skissar upp ett litet koordinatsystem så här nere har jag då meter 3 grus. Och här så får jag vikten här då, i ton. Så min eh, oberoende variabel det är kubikmeter grus och beroende variabeln är ju vikten. Så det här eh, massan här det är min y-axel och kubikmeter grus det är min x-axel. Så då tittar vi på det här då. Den här lastbilen väger 14,4 ton när mängden grus är 2,1 kubikmeter. Så om det får vara min punkt 2 här så sätter jag 14,4 här. Minus hur mycket lastbilen väger med 5,1 kubikmeter grus och det är 19,5. 19,5. Och så ska jag dela det med 2,1 här. Minus det där som är 5,1 lika med. Och så sätter jag upp det här i räknedosan parentes 14,4 minus 19,5 slut delat med ny parentes och så sen är det 2,1 2,1 minus 5,1 sådär och då får jag det till 1,7 så k värdet är 1,7 så y är lika med 1,7 X plus M. Och sen sätter jag in en punkt och bestämmer M-värdet och då kan vi ta den här punkten då. Så totala vikten var 14,4 ton och det fick jag med 1,7 här. 1,7 multiplicerat med 2,1 plus M-värdet. Och så sen subtraherar jag med den här produkten på båda sidor så då får jag 14,4. Minus 1,7 gånger 2,1 är lika med M. 14,4 minus 1,7 gånger 2,1. Vad blir det? Det blir 10,83 som är lika med M. Så den här totalvikten, Y, är lika med 1,7 multiplicerat med antal kubikdecimeter grus vi lastar plus 10,83. Så där har jag min formel.